Ja. Okay, okay. Yeah, yeah. You mean that they're gonna delay it more? Yeah, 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 yeah. Okay, okay. Yeah. Take care. Yeah. Bye. Bye, bye. In Australia, we must have. We are not allowed to do it like this here. What is not allowed? Går den på rätt håll nu egentligen? Skiten. Mm. Jag är ute och tar. Va? Ja, jag är ute och tar. Men att den gick ner så först. Skulle inte någon gå på det hålet så att den är... Förmodar jag att vi inte hinner, va? Då kan jag lika bara ta det med ner. Ja, okej. Ja. Ja, ja. Ja, vi får ta det på måndag då. För har är inte det handlar så rider vi inte det. Vad han har papper och så. Okej, så vi. Hej.